Sagostund. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill höra en saga idag. Plopp, kan jag få min skuttesvarsbok? Snälla? Jag tror att ett bad är för blött för böcker. Till och med en skuttesvarsbok. Jo, snälla Plopp, jag vill så gärna höra sagan. Okej. Böcker tycker inte om bad. Så jag håller den åt dig här borta. Skuttesvars och månskötaren. Ja! Skutte... Svars! Skuttesvars slumrade i sin hängmatta när han hörde... Någon som grät! Det var någon som grät! Skutte gäspade... Skutte gillar att sova. Vem är det som gråter? Tänkte Skutte Svars. Vem behöver min hjälp? Han tror att det är stjärnan som gråter. Han måste flyga till stjärnan. Ja, just det. Upp. Det där träffade nästan Skutte. Så Skutte klättrade upp i sin hängmatta. Han sträckte på sig och ropade: Skutte! Det börjar bli rätt plaskigt här inne. Och böcker tycker inte om bad. Bäst hoppar ur innan Skutte svorsar mot stjärnan. Oj, det är den bästa biten. Han kommer att svorsa. Han flyger. Hopp, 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 hopp. Skutte ska väl ha sin mantel när han svorsar. Skutte svors. Då så. Nu torkar vi dig. Tjuka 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 tjuka. Tjuka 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 tjuka. Sådär ja. Nu är Skutte klar att svorsa till stjärnan. Och vad händer sen? Får jag hålla i boken? Snälla, jag är inte blöd. Visst. Skutte svorsade till stjärnan. Men stjärnan är glad och nöjd. Ah, det var inte stjärnan som grät alltså. Vi ser efter vem som grät. Ska vi se vad som händer sen? Skutte kunde fortfarande höra ett Och så förstod han att det var månen som grät. Nu måste han svorsa till månen. Borde inte Skutte ta på sig något först? Jo, han behöver sin rymddräkt så han kan svorsa till månen. Öron. Och vad hände sen? Skutte kommer inte till månen. För han fastnar i ett moln med åska. Stackars Skutte. Armar. Men han klarar det. Han svorsar ut. Så här. Svors. Åskmolnet gjorde Skuttes mantel så våt att han inte kunde svorsa till molnen. Titta här. Det droppar om honom. Men just när Skutte började falla ner genom luften kom en varm vind och blåste honom torr igen. Ja, vinden lät. Och vad hände sen? Va? Var tog min bok vägen? Oj då. Där är min bok. Oj, kära nån. Boken är genomblöt. Vattnet kom in i min bok. Böcker gillar verkligen inte bad. Kan vi läsa den ändå? Inte ikväll, Bing. Varför då? Därför att den är väldigt blöt. Sidorna sitter ihop med varandra. Boken behöver tid för att torka. Men hur blir det med min skuttesaga då? Ja, sagor kan vi ju alltid berätta. Det behövs inga böcker till. Kom nu, ska vi ta och svorsa till ditt rum och berätta vår egen skuttesaga där. Okej. Så, då går vi. Svors! Kommer du ihåg vad Skutte gjorde i sagan, Bing? Skutte svorsar till månen. Precis. Och sen? Han hittar månskötaren. Och månskötaren är ledsen.
Och varför är månskötaren ledsen? Därför att han inte kan sova. Precis. Och Skutte sjunger en fin vaggvisa för honom. Dum, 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 och månskötaren, han somnade så sött. Flopp! Problemet löst, sa Skutte Svors. Och så svorsade han hela vägen hem. Svors! Och så kröp han ner i sin sköna hängmatta och sa... Godnatt! Det är en väldigt fin saga. Natti natti bing. Jag ville läsa min bok om Skutte Svors och månskötaren. Jag tog på mig min rymddräkt så att jag kunde svorsa som Skutte. Men sen ramlade min bok i badkaret. Och Becky tycker inte om bad. Men det gör inget. För att om du kan sagan här inne i huvudet kan du ändå berätta den. Även om boken är alldeles blöt. Att berätta godnattsagor. Det är någonting för Bing. Godnatt, Flopp. Hjärtan. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Sola idag. På Skutte Svors! Nu är Sola här. Och hon har någonting med sig till dig. Oj, till mig! Sola! Oj. Vänta här, Skutte. Bom. Hej på dig, Sola! Kom hit, Bing. Jag tog med de här. Oj, vad är det för något? Det är en bunt häftigt hjärta. Oj. Och det är din favoritfärg. Tack, jag fick orange häftisar. Det var snällt av dig, Sola. Och mina är en annan fin färg. Titta, rosa. Oh. Tack så jättemycket. Man märker sina favoritsaker med dem. Oj. Då ska jag märka Skutte. Han är min favoritsak. Jag ska sätta en på... här. Nej, vänta. Här. För det här är mitt favoritställe att titta på. Min favoritbok. Och mitt favoritställe att sitta på. Min favoritmatta. Min favoritvägg. Min favoritgardin, min favorithylla och min andra favoritvägg. Min favoritsaga. Min favoritlampa. Kom, Bing, nu tar vi köket. Åh, jag vill sätta den på Mimmi. Mimmi är min favoritmixer. Ja, hon är min favoritmixer också. Men jag har redan märkt henne. Mimmi är bådas favorit. Visst är hon det, Flopp? Jag tror Mimmi är en favorit ni kan dela. Vi har samma favorit, Mimmi Sola. Oj, min favoritmagnet. Oj. Min favoritplats att sitta på i köket. Oh, pingvinkoppen är min favorit. Min favoritmat. Jo, tomater. Nej, du kan väl inte gilla tomater? Tomater är ju mosiga och mjuka. Mums, mums. Tomater är min favoritmat. De är saftiga och goda. Bäh, Sola gillar tomater. Ja, Sola tycker om tomater. Det är hennes favoritmat. Ni behöver inte gilla samma saker. Vilken är din favoritmat, Bing? Åh, gladdiost. Nej, vänta. Äpplen. Där har vi en, två... Bananer! En, fyra, fem, sex, sju, åtta... Morötter! Det är min favoritmat! Det var väl bra det, Bing. Och nu då? Skutte Svors! Mina bästa favoritsaker är ju på mitt rum! Kom, Sola! Men var är hon? Titta!
Hon gick tydligen upp för trappan. Sola! Jag är här inne. Kom, Flopp. Okej. Okay. Mina stövlar. Jag märkte inte mina gula favoritstövlar. Bump. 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 Bing. Jag kommer. Jag har märkt mina gula stövlar. Sola! Sola! Jag är här inne! Flopp, nu märker hon inne i mitt rum utan mig. Min favoritsäng, min favoritkudde, mina favoritmaskeradkläder. Hej Bing, titta! Det här är mina favoritgardiner. Men det är ju mitt rum. Oh. Då har jag märkt precis allting här inne. Jag vet. Det är ju ingenting kvar till mig. Det är det ju visst. Vi kan märka våra favoritkanin. Skutte Svosh. Nej! Oh. Skutte är min! Va? Du får inte märka Skutte. Men dela med sig fint. Mm. Det är fint att dela med sig. Men med Skutte är det kanske lite annorlunda. Ja, han är min favorit. Har du någon favorit, Sola? Nej. Jo, min flodhäst Flurry. Just det. Och delar du Flurry med andra? Nej. Hon är min favorit. Du är min favorit, Skutte. Och förresten är inte Skutte min favoritkanin. För det är du, Bing. Åh! Nej, det kittlar. Det där kittlas. Det slutade kittlas. Du har ett hjärta på din svans. Det kittlar. Hej, Sola gav mig en bunt häftishjärtan. Och vi märkte alla våra favoritsaker. Och några var ju samma. Några var olika. Jag ville märka Skutte. Men Sola märkte honom först. Och det gillade jag inte. Men Flopp sa att Skutte var annorlunda. Så Sola tog bort sitt hjärta. Och märkte mig istället. Det är svårt att dela sina favoritsaker. Men det är jättesvårt att dela sina favoriter. Favoritsaker? Det är någonting för Bing. Och särskilt Skutte.